Tjena alla legendarer och välkomna till ännu en video här på min YouTube-kanal. Idag så är jag ute här i snön. Och idag så ska vi köra lite fotboll faktiskt. Förra videon var också fotboll, fast då var det innanhus mot Djurgården. Fast nu så ska vi köra fotboll här utanhus. Vid det här målet och den här basketkorgen. Så då går det till så att Gunnar, han som filmar nu, kommer stå där uppe. Och vad heter det? Han kommer göra inlägg till mig. Och jag står här nere. Och då ska jag försöka skjuta in den i mål. Så nu kör vi. Tror jag. Tjena! Nu så tänkte jag köra några skott på det stora målet. Ja, så Gunnar ska stå där uppe och sen så ska jag skjuta inlägg till mig här nere. Så nu kör vi. Tummen upp. Det ramlar inte. Ändra vinkel. Nu kör vi. Lite mer sådana där kyliga nickar. Ja, du måste ha lite mer volley och pissa. Ja, verkligen. Kör nu. Nej, varför blir det alltid där? Du är stabil idag! Den är ruggig stil, jag fattar inte ens vad som händer. Ja. Nu ska du göra en...
En sån här? Ja, en klack. Okej. Avsluta med en bissa där. Ja. Fyra. Ja. Kamera. Så ja. Så ja. Sju. Vad är videon? Tja då alla legendarer. Hoppas att ni gillar den här videon. Och ja, har jag något mer att säga? Nej, men det var ganska mycket snö i den här videon i alla fall. Så jag hoppas att ni gillar den. Och kom till gärna vad jag ska göra i nästa video. Så vi ses!